Det jordiska heter vi. Vi är tre stycken. Jag och Helena och Linus. Men vi har varit fler, visst är det så? Ja, vi var fem stycken från början. Då var det jag och Linus och så tre andra som hoppade av 2016 hoppade de av. Så Helena började 2017 istället för de tre. Och hur länge har ni spelat sedan dess då? Vem startade allt? 2015 började vi på riktigt. Det var då de andra började spela. Men innan det så hade jag hade namnet och höll på lite grann innan. Men då var det inte, det fanns ingen riktning på vad vi skulle göra. Eller jag visste inte att det skulle vara ett band. Eller jag hade mest bara en Soundcloud. Hur känns det att släppa ett album då? För ni släppte ett split-album innan. Ja, precis. Hur känns det att släppa ett eget? Ja, men det känns bra. Det var, har varit lite så här. Vi har ju försökt göra en skiva innan också med den gamla sättningen som inte vart. Och så sen hoppade de av, så det var ganska så här. Det var ganska oklart ganska länge om det skulle som hända något mer. Och så är jag nöjd med att jag fick ihop en ny skiva. Det känns som att det har gått framåt. Men hur har det gått att få ihop den då? Ni har proddat den själv, visst är det så? Ja, vi har gjort den här. Bara... Vi gjorde den i princip som... alltså typ som när man repar, att vi kom hit och så spelade vi bara in. Ganska enkelt. Vi bara liksom ställde upp mickar och så spelade vi. Och gjort klart eftersom liksom, istället för att ha så här att man ska gå in i någon studio, så hade jag ingen lust med. Men det känns inte som att det blir så kreativt. Det blir mer bara en konstig press att man ska. Ja, jag tycker inte det har blivit så bra när jag har försökt göra sådana saker. Det är lite mer avslappnat. Ni fick spela i replokalen. Ja, precis. Om man kunde liksom sitta och tänka på saker efteråt, alltså göra om låtar så här. Började inte förstå exakt vad de var när man spelade in liksom allting. Har du haft någon annan inspiration än liksom de musikaliska influenserna? Jo, men det var ju, jag tänkte lite grann på, jag hade tänkt på Marks målningar. Mark Frigell har gjort omslaget i skivan. Han är en konstnär som vi känner. Jag hade tänkt på hans målningar typ att ganska länge att jag hade varit, skulle vilja göra musik som lät så här fult. Ful, snyggt, symboliskt, lite groteskt typ. Sen vet jag inte om det har blivit så, men han gick i alla fall med på att göra omslagen till singlarna och albumet också. Jag såg att P3, P4 Västerbotten hade sagt någonting om Alkberg-vibbar. Jag håller inte med om det. Det är en sån där sak som, alltså jag tycker Alkberg är jättebra, så att jag är inte sur för att de skrev så. Men alltså det är, jag försöker lite att inte låta som till exempel Alkberg eller de andra såna här kända som sjunger på svenska, för att det ska kännas tråkigt. Så hur ser det ut med spelningar framöver då? Vi ska spela på fredag på Hallonvägen här i stan. Och så på lördag i Stockholm på Melody Box. Sen efter det så har vi väl lite saker på gång, men inget bestämt.
Så om man nu tittar på det här och så upptäcker man er, vars kan man hitta er? Vars kan man lyssna på er? Vars hittar man er snygga LP? LPn, man kan gå in på Lazy Octopus Bandcamp.com, tror jag. Där kan man köpa den. Man kan också köpa den av oss. Jag har den här. Och lyssna på Spotify och Bandcamp och Soundcloud. Jag tror den finns på alla sådana här ställen.